Flagg. Låt den ha en gång. Harrison the Move. Box 1, Stanignala. Box 2, Kiro. Box 3, Macarena. Och box 4, Bohemian Rhapsody. Där kommer ha den och där är hundarna i väg ner mot första kurvan. Det är mycket jämn start mellan box 2 och 4. Och det är nummer 4, Bohemian Rhapsody, som har tagit ledningen och bort i rakan. Före nummer 1, Stanignala, och nummer 2, Kiro. Och det är fortfarande nummer 4. Det är Höglunds hund i ledning, men har press från nummer 1, Stanignala. Och det är mycket jämnt här. Kommer nummer 2, kommer nummer 2, Kiro, favoriten. Mycket, mycket, mycket starkt kommer.